Hola. Hola, ¿qué tal? När Jakob Krän sålt släktgården utanför Linköping och fått loss en summa pengar gjorde han verklighet av en dröm han haft sedan han var liten. Att flytta från mörkret och kylan i Sverige. Efter att ha letat hus i flera medelhavsländer hamnade han till slut i Estepona i södra Spanien. Sen krisen startade har bostadspriserna i Spanien sjunkit med nästan 50%. Det här har fått många utlänningar att köpa bostäder här och intresset från framförallt svenskarna har varit rekordhögt på sista tiden. Det har aldrig varit så högt som just nu. Under tredje kvartalet i år så är svenskarna den utländska grupp som köper flest bostäder per capita i Spanien. För första gången sedan fastighetsmarknadens krasch så stiger nu faktiskt priserna på bostäder i Spanien. Men det är ju framförallt i såna här områden vid kusten som man faktiskt kan se en vändning. Och Jakob Krän, han tänker stanna i Estepona. Nej, men i framtiden är ju att kunna bo här och vara här alltså året runt. Att kunna försörja mig också här nere. Va? Få en liten inkomst i alla fall. På ett eller annat sätt.